toilette vite hjemme der, så jeg mener, du ser helt rolig på det, vi er veldig, veldig glade for det. Det er litt det til slaget som sagt, så ser han til. Hvordan får du hjemme noe til sånt her? Det där är en sån som sker. Men det är inte svensk. Det hade varit svensk. Den här kostade 150 000 också. Ja, den är faktiskt så. Så du hade lite tur. Ja, jag tycker om det. Och tycker du om det, då är det kvalitet. Det är sant. Det är jättefin kvalitet på den, men den är fransk. Och det är inte lika fint som våra handdrivna svenska ljusstakar. De är ju roliga. Den där däremot, det är faktiskt 150 000. Hade kunnat vara lite mer, men det är en defekt bara. Det hade ju inte märkt. Nej, det får du peka ut. I den här, det får aldrig finnas en fyrkant som har släppt på en lång ljusstake. Det finns inte i sinnevärlden. Så den har kommit i senare och tillverkat senare. Och hade det varit originalmanschetten på, hade det kanske kostat några gånger till. Ja, det är det! Ja, jag är så stolt över det. Jag är så glad, men det är för att det går på specialkurset med er. Man får ju aldrig klara det. Tack så länge. Tack så mycket. En mil har du åkt nästan med de här fina pjäserna.